Jonathan Kruse. Hur har det gått? Det hade gått skitbra, tror jag. Jag har tittat på bilderna. Gud vad roligt. Har du börjat med filmen? Har du börjat att klippa? Ja, för när jag var för det första gången, då var inte alla verk uppsatta. Mm. Men nu så ser man ju, man kommer ju in i Katrin Äsmarkland liksom. Man ser ju bilderna omedelbart och sen följer man det ända fram till man sitter på planet. Hur känns det? Känns lite jobbigt just nu. Jag vill att det ska bli över. Men... alltid så här, varför ska jag göra entré när jag har vernissage? Jag måste ju faktiskt inte göra det. Jag har fått någon fix idé att jag måste göra en entré. Nu ska jag snart åka på bagagebandet här. Ringa och stör dig nu, Katrin. Nej, inte alls. Först glider du in med en Audi sportbil och sen glider du in på en Ducati. Oj, är du motorintresserad, Katrin? Ja, men jag har mitt eget flygbolag som Näsmark är. Och där kan man faktiskt bara ha en passagerare. Det är ganska lyxigt faktiskt. En del av dina verk sitter på bagagevagnar, en del hänger på väggarna, en del ligger på golvet på liksom. Det känns inte märkligt att folk går på dina målningar? I det fallet, då är Neil Armstrong, han ska ju som take off till månen. Mer än tanken att jag går på honom så är det att jag går på avstånd från honom och åker upp till månen. För att är det så att jag hoppar på rätt siffror vid rätt tid, då kommer jag komma upp till månen. Prova! Välkomna, ska ni vara? Svedavia och Katrin hälsar välkomna och det är alltså all time high. Hjärtligt välkomna till Näsmark här. Väldigt välkomna allihopa. Kul att ni kunde ta er tid att komma hit. Tack. Lite inbitt här, Steamy Windows. En privat visning så följ oss här. Det känns som att ta studenten. Det är samtidigt som att komma. Jag känner mig väldigt glad och nu är jag rädd för att använda. För jag känner mig väldigt glad och det är roligt att få göra ett sånt här annorlunda projekt tillsammans med ett företag som jobbar med helt andra grejer. Så det är otroligt roligt. Jättefina bilder. Jag hoppas jag kan berätta en liten historia om det. Det känns bra. Alltså det var lite så komiskt där bakom. Så var precis när allt var klart så bara, mamma, jag måste bajsa. Så jag bara, alltså inte nu. Kan du hålla dig? Kul. Och säg till mig så kommer jag titta. Ja, kul. Kram på dig. Kram. Hej. Hej.